Hej och välkomna till Berlin. Hallå, god dag. Jag har precis köpt lite frukt och bröd och ost på den här lilla fruterian. Vi är mitt i smeten nära Kreuzberg. Här är det fullt med falafelställen, såna här fruterior med hummus, getost och bara massa göttiga grejer. Jag är i Berlin för att jag ska se Robin live med 10 kompisar, eller 9 plus mig 10. Alla förutom jag kom fram igår faktiskt, så att jag är sista man in. Det kommer bli jättekul. Filip! Kolla, jag filmar redan! Hej! Var kom du nu? Ja, hej! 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 Vad kul! Hej! Sorry, ni träffade mina kompisar här utanför. Ja, tack. Jag är så hungrig alltså, jag håller på att dö. Jag måste äta min hummusmacka här. Det är fredag idag, Robin spelar imorgon. Är du taggad? Om jag är taggad, alltså the queen. Nu är jag inne i ett av dubbelrummen. Det ser ut som Harry Potter här, Erik. Ja. Nu är det så här att jag och Erik här har en överraskning. Alla står och väntar i det andra rummet. Vi har 2 stora rum. För att vi ska ha en välkomstring för mig som precis kom fram. Men det de inte vet, det är att vi har fixat spons på Robins nya kollektion i samarbete med Björn Borg. Så att alla i gruppen, alla 10 personer, får en varsin Björn Borg outfit. Hur taggad är du för Robin? Jag är så jävla taggad! Vad tycker du om kollektionen? Alltså, det här är ju värsta löparbrallorna som är bara är skitcool. Ass. Nej men alltså, jag måste tvätta mina kläder. Woo! Jag ska också klä på mig en outfit. Sen ska vi gå ner och bara surprise med Robin musik och ge alla varsin outfit. Jag är så taggad. Jag har på mig min outfit nu. Okej, nu ska vi gå och överraska gänget. Kom nu, Erik. Nu är vi på väg ner till rum 101. Oj, can't show my nipple, can I? Vi öppnar, du sätter på musiken, Robin, och sen så överraskar vi alla, okej? Ja, ja. Här är rummet. Yay! Nu kommer tomten! Nu kommer tomten! Vi har fixat Robin outfits till alla! Skämta, nej! Fan, jag visste det nästan. Fan vad roligt. Varsågoda, tomten är här. Men alltså, gud vad kul. Är det sant? Tomten. Alltså, sad. Simon, hur känns det? Det känns så jävla bra. Alltså den här svettas man ju ihjäl om man ska dansa. Men vad fan, då får man väl bara ta sig. Skål allihopa. Skål. För Sandy och Björn Borg. Det här för skämt, här kommer man till Berlin och det första man gör är att träna. Men det här gänget är väldigt träningsglada, det är friskt och svettigt folk. Tunnelbanan här som ni hör. Vi ska köra Eriks intervallpass. Är ni taggade? Ja! Vem hade trott att det är 20 grader och sol i Barcelona, i Berlin? Det är Robins tjänst. Det är Robin. Tack Robin för att du solsken och tjej över oss. Efter en bra träning så avslutas man bäst med lite döner falafel här på Habibi falafel. Habibi, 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 amore la. Efter lunchen, då kommer det lite shopping. Nu ska vi in i Brunos. Det är tydligen Erik och Simons favoritbutik. Ni kommer förstå varför. Jaha, jaha. Vad hittar ni då? French shorts. Oj, French! Ja! Yeah. Kan du prata franska? Det är shot, sådana shot franser. Oh. Vi har hittat ganska airy shorts här. Air. Lite luftiga och härliga. Is it true? I ain't gonna tell you.
Nu är vi tillbaka i Harry Potter-rummet och ska vila lite innan vi ska ta middag om 2 timmar. Louise, hur ska det här gå? Jag har precis ätit falafel. Vi har konstaterat att den här gruppen gillar att äta. Äta, träna, äta, bajsa, kissa, sova, äta, sova. Ja, det var det. Club Kids. Alltså det här är en film nu så ni ska... vara normal. Du hast wunderschöne Augen. Wunderschöne Augen. Du hast wunderschöne Augen. Tänk på kön, hörni. Du hast wunderschöne Augen. Vi övar på lite tyska enkla fraser. Du hast wunderschöne Augen. Obehagligt. Thai. Vi är i ett väldigt hippt område här nu och ska äta thai-mat. Herregud, det är så mycket liv och rörelse här nu. Det är pad thai, det är thai-curry och savann-curry. Allting. Jag ångrar mig nu, jag skulle ta en curry, säger jag. Smaklig måltid. Eller som vi säger på tyska. Vad säger man på tyska? Någon som har röd curry här borta. God morgon allihopa. Redo, nydekylda och klara för att äta brunchfrukost i Berlin. På Olive Eat heter det. Det ligger nära vårt hostel. Väldigt bra område det här. Wow. Oj, oj, oj. Var det gott? Fantastiskt. Efter brunchen nu så ska vi ta oss till Côte Fossatour i Kreuzberg och gå lite second hand shopping. Berlin är verkligen number one city att shoppa second hand. Vi ska leta efter någonting speciellt. Ja, vi ska gå på en klubbekväll som heter KitKat Club. Vi tror att det är som Burning Man Light. Det är lite som Burning Man Light. Man kommer dit med spetskläder eller ingenting alls. Antingen handlar vi någonting eller så handlar vi ingenting. Ja. Utan kläder. Ja, det går ju att komma dit utan kläder. Man är välkomna. Man är välkomna. Ja, kom dit som du är. Nu är vi på en gata som heter Adalbertstraße. Och runt hela Côte Fossatour så finns det fullt med så här mysiga kaféer, ställen, gator, barer. Vi är alltså på jakt efter en second hand butik som vi kollade upp. Och sen hela området kryllar med olika second hand butiker. Där är den på andra sidan. Hallå, god tack. Åh, hon som jobbar här bygger pussel, jag älskar det. Och ta massa foton, photoshoot på våra Robin-outfits. Är ni redo för photoshoot? Ja! Yay! Alltid redo! Alltid redo! Jag lämnade Berlin jättetidigt i morse och sitter nu på tåget och har precis kommit fram till Stuttgart. Jag ska för första gången i mitt liv ta mig från A till B, eller jag har ju åkt tåget många gånger innan. Men jag vill flyga mindre det här året, så nu tar jag mig tillbaka till Barcelona genom att tågluffa ner till Barcelona. Så att första stoppet är Stuttgart. Jag ska faktiskt sova här en natt. Det är ju inte jättekul väder då, men... Ja. Anledningen till att jag inte har spelat in så mycket på tåget är för att det är en tyst vagn. Man får inte prata och det är väldigt mycket ljud på tåg. Så att fortsättning följer när jag kommer ut ur tåget. Klockan är nu 5. Ja, då är vi framme här i Stuttgart. I Stuttgart. De pratar ju schwäbisch här nere. Lite mer österrikisk tyska med väldigt hög accent. Oj, de här har jag inte. Och min pappa är ju från Österrike, nu är det glömt. Så att det är jättekul att höra deras accent, hur de pratar. För det påminner mig väldigt mycket om min pappa och österrikiskan.
Till exempel om man vill säga jag åker uppåt på rikstyska, då säger man ich fahre nach oben. På österrikiska så säger man ich fahre uffe. Väldigt stor skillnad, även om det är samma språk. Från Berlin till Stuttgart tog det mig 6 timmar. Och jag hade bara med mig en macka och en chia pudding. Jag har rest mycket men ändå lite pantad. Ibland förbereder jag tågresor väl med mycket snacks. Jag frågade några tjejer på tåget om de kunde rekommendera mig en riktigt så här klassiskt hak. Där man kan få riktigt så här typisk Stuttgart Schwäbisch Essen, alltså mat. By the way, tröjan med Robin. Weep. Så snygg. Här har vi nu Stuttgart Mitte. Mittpunkten i Stuttgart. Det är inte en jättestor stad. Det här centrumet är väldigt litet. Jag fick tips om Karls Brauhaus som ligger här framför mig. Som ni kan se så njuter tyskarna här av att äta glass och chilla på söndagen som vem som helst. Min Käsespätzle har kommit nu. Basically så växte jag upp med det här. Det är en deg man gör som är typ mjöl, ägg och vatten. Det är inget speciellt. Sen river man ner det i ett järn som gör att det blir typ som gnocchi. Och sen så är det med smält ost, ja, that's it. Och så en liten grön sallad. Den här spätzlen lägger sig alltid väldigt tungt i ens mage. Men när man är i Österrike eller längre ner söder i Tyskland så är det här ett måste. Och jävlar vad gott! Mm. En annan sak som man verkligen bör smaka på när man är i Tyskland eller i Österrike är Apfelschorle. Som är, gud de här killarna med sina bilar, herregud. Halva glaset med bubbelvatten och halva glaset med äppelsaft. Låter inte så gott, men det är väldigt poppis och finns att köpa på flaska. Så att, shout out till min syster Cornelia som är besatt av den här drycken. Finisar här på Arc Hotel i Stuttgart. Jag tågluffar alltså från Berlin hem till Barcelona. Och anledningen är att jag vill visa hur man reser med tåg. Och alla sitter och kollar på mig för att de bara, vad håller hon på med den här kameran? Nu så finisar så sitter jag på tåget i Stuttgart och ska ta mig söderut mot Barcelona. Och bara i en stad i Frankrike i 2 dagar. Ni får se vilken i nästa vlogg. Men jag tänkte berätta lite om vad jag har gjort idag i Stuttgart. Stuttgart är inte stort, ni kan gå till fots. Jag har verkligen gått hela dagen, alltså kopiöst många steg. Jag började min dag genom att gå Königstrasse som är en av de längsta gatorna, Koppinggatorna i Europa. Bland annat så hittar man Schillerplatz och även den vackra kyrkan St. John's Church vid Foyersee. Den kyrkan blev väldigt bombarderad under andra världskriget, men man har försökt bygga upp den igen förutom tornet. Det har man låtit vara halvbyggt för att visa att det faktiskt har varit ett krig som minne till kriget. På vägen tillbaka för att hitta lite lunch så gick jag förbi Markthalle som är en stor marknadshall, jättevacker, från mitten av 1900-talet. Och fullt med olika maträtter, man kan köpa bullar, mackor, ni kan gå dit och plocka ihop en mesetallrik. Jättemysig hall verkligen. Sen ville jag gå och äta lunch. Först gick jag förbi Poffers café som var stängt. Men jag lyckades hitta ett jättenice ställe på vägen tillbaka i alla fall till centralstationen. Som hade mycket raw bowls och sallader. Så där satt jag ett tag och unnade mig världens godaste veganska chokladglass på vägen hem. Fy fan vad gott det var. Nu åker vi, hej då Stuttgart, det var trevligt. En väldigt snabb visit och nu ska jag vidare. Vi ses i nästa vlogg. Auf Wiedersehen, ich hab euch lieb.